Tomma stolar. Ja, det lämnade Naturvårdsverkets personal efter sig när de valde att lämna miljödomstolens förhandlingar i Svappavaara. Naturvårdsverket krävde att huvudförhandlingarna skulle ställas in eftersom de tycker att LKABs ansökan om att öppna en ny gruva i Svappavaara är bristfällig. Men miljödomstolen sa nej till den begäran och förhandlingarna startade som planerat idag. Och Naturvårdsverkets agerande får kritik. Jag tyckte det var faktiskt lite respektlöst. Alltså som Svappavaarabo så tyckte jag att det var respektlöst. Komma hit och 10 minuters inspel och sen inte ens ha så tid för att vara här och närvara i förhandlingarna för att få en vidare insyn i vad det handlar om och inte ha mig på syn på plats. Utan bara, det känns lite rent paragrafrytteri och det känns som att man kommer från Stockholm och ska visa vem som bestämmer. Det var respektlöst tycker jag. Miljödomstolen kommer under 3 dagar att gå igenom punkt för punkt vilka konsekvenser en ny gruva får för miljön och de boende i Svappavaara. Och för LKAB står tillstånd om att öppna en ny gruva på spel. Gruvberget är en viktig pusselbit för vårt framtida LKAB där vi satsar på ett större LKAB med fler gruvor i drift. Och i det perspektivet så är det viktigt.